God morgon och välkommen till mitt vlogg! Idag är det den 20 januari, klockan är strax efter 9. Och så idag, det är inget bra vloggväder idag. Alltså, jag vet inte om ni tar upp hur mörkt det är. Det är inget solljus någonstans. Var är allt ljus? Det blir liksom inte bättre än vad det är just nu. Det här är maxbelysning på alla lampor. Men i alla fall, jag tänkte vlogga idag. Det är dags att käka lite frukost. Jag förberedde igår min overnight oats. Och jag la upp en bild på detta på Instagram för ett tag sedan. Jag la upp en rad olika bilder på mina frukost där. Då var det väl lite bananpannkakor och min overnight oats. Och då var det någon som bara, vet chokladgröt? Och en tjej bara, jag tror hon gillar chokladmjölk på sin gröt. Jag bara, nej. Det var lätt jävla gulligt att jag skulle göra en havregrynsgröt och hälla chokladmjölk. Det här är min overnight oats och jag kan snabbt bara säga receptet. 1,5-2 dl havregryn, kokosflingor, lite honung, 1 matsked kakao och havremjölk. Man kan välja om man vill ha lite mindre havremjölk för att den ska bli mer fast eller mer för att den ska bli mer rinnig. Jag gillar när den är mer rinnig, in i kylen över natten, toppar med lite blåbär. Prima ballerina, så jävla gott. Jag har börjat kolla på familjen Bridgerton. Alltså, helt ärligt, trendfällen är för att han där Simon, tror jag heter. Simon. Jag får inte Simon. Han är ju inte jätteful om man säger så. Alltså, den är så bra. Den är så bra. Jag är helt hooked. Alltså, hade det inte varit för att jag ska åka iväg vid typ 12:30 så hade jag suttit hela dagen och kollat på Bridgerton. Men alltså, har ni inte kollat på den, gör det. Och jag började kolla på den med Emil och han tyckte inte det verkar jätteintressant. Och första avsnittet tyckte inte jag heller verkar jätteintressant. Men alltså nu, wow. Jag är inne på avsnitt 5 och jag vill bara kolla ett avsnitt till. Jag ska till Jennifer idag, min kompis och frisör, vid 1. Och vad jag ska göra får ni se då. Men det blir lite förändring och jag är så taggad för det. Så därav tänker jag att jag ska fixa till mig lite. Jag har såna här finplåster på mitt ansikte för jag hade lite så små finnar. Jag fick mens-ish mellanblödning och då sa min hud bara här får du lite finnar. Men jag tror fan att de har hjälpt alltså. Jag kan visa vilka de är. Så här ser de ut. Det heter Acne Pimple Master Patch. Och de finns att köpa på Look Fantastic. Jag kan länka dem i beskrivningen. Jag tror de kostar 80 kronor. Då får man flera klistermärken. Som man bara klistrar fast på sitt ansikte. Och de håller sjukt bra. Jag vet inte om ni ser det. Men jag var och gjorde lash lift och brow lift. Så jävla nöjd. Problemet är bara att jag inte får blöta dem på 24 timmar. Och vi var klara vid typ 12:30 och klockan är bara 9:45. Så jag får inte tvätta hela ansiktet. Så jag ska försöka göra det lite smidigt nu med min Luna. Nej, heter det Luna? Jag kommer inte ihåg. De här i alla fall. Det här är så jävla bra. Det har jag använt i år. Det här är typ en liten tygbit som du tvättar ansiktet med. Sjukt bra. Och jag har även fått såna här som heter Last Round. Vilket är återanvändningsbara pads som du också tvättar i 60 grader. Mycket mer miljövänligt. Jag tror de kostar typ 199 kronor. Och du kan använda dem upp till typ 1200 gånger totalt. Alltså alla pads. Sjukt bra investering. Jag vill faktiskt säga tack till alla er som tyckte om min senaste vlogg. Där jag tipsade om lite typ så skönhets... tips som jag gör till vardagen. Det var väldigt omtyckt. Så det kommer jag absolut fortsätta med i framtiden. Det här är förresten min rengöring. Som jag använder just nu. Milk Makeups Vegan Milk Cleanser. Det här är typ det enda stället i hela lägenheten som har lite ljus. Men jag fick ett bit när jag stod upp toaletten. Och en liten lapp. Det står, hej Felicia, här får du Therese nya bullet journal. Ta hand om dig under 2021. Jättefint inslaget måste jag säga. Wow! Mitt bästa år, en bullet journal för att må bättre. Och vi måste ju kolla lite på insidan. Hon har signerat den till lilla mig. Kolla! Wow! Tusen tack Therese. Alltså så fin. Och så finns det lite olika uppslag här. Nu ska vi se. Här står utmaning 30 dagar för mig. Finns det lite utmaningar? Lätt att glömma, viktigt att minnas. Och sen har vi hälsolog. 9 vanor för en hälsosam vardag. Jättefin bok. Wow. Tusen tack Therese och grattis till ditt boksläpp. Nu ska jag sätta igång att faktiskt börja fixa mig.
Sminket är klart, ni ska få se det alldeles strax. Men alltså jag fick precis ett fantastiskt bud från Korn. Alltså förlåt, men de bästa buden man kan få är matbud. Så nu ska vi se vad som finns inuti. Först och främst har vi en kylväska. Och där står det: klimatavtrycket för kornfärs är 90% lägre än för nötfärs. För kornbitar är det 58% lägre än för kyckling. Det är ju fantastiskt. Kylklamp, kornfärs och kornbitar. Sen har vi denna påsen full med godsaker som ni ser. Här har vi massa grönsaker på toppen. Oh, vi har picklad rödlök att stå här. It's taco time! Samma familjen och dukar på riktig feast. Vi har koriander. Det tror jag ni vet vad jag tycker om. Sallad. Här har vi någon chipotle mango dressing. Vi har pico de gallo. Vi har inlagd chili. Picklad rödlök. Majs och bönröra där nere. Jävlar vad grejer. Här har vi, jag tror det här är i form av taco. Taco krydda. Jättefin bok. Alltså det är så mycket grejer. Jag ska packa upp allting. Hur vackert ser inte det här ut? Tusen tack Korn. Jag antar att det blir Taco Wednesday idag. Jag får ta hjälp av en gammal hederlig ringlight clip-on. Men så här blev i alla fall sminket. Jag har ju som sagt en ny gjorda bryn och fransar, så jag körde bara på lite mascara och brow gel. Mycket highlight. Lite så här. Jag tror det här är koreanskt från början, att man har rött vid inre kanten och fejdar utåt, sen bara lite gloss. Jag blev faktiskt väldigt nöjd med den här looken och jag har även påbörjat att spela in en TikTok som jag ska avsluta när mitt hår är fint och nyfräkt. Ni får se sen vad det blir exakt, men jag är väldigt taggad kan jag säga. Klockan är nu strax 5:05. Jag ska åka om 25 minuter ungefär. Så jag ska packa ihop kamera och stativ och allt sådant, för jag vill ta lite olika vinklar från när vi fixar håret. Switcha om och så ses vi när jag är framme hos Jennifer. Och jag är framme. Här sitter jag i patientstolen, höll jag på att säga. Kameran där, kamera här. Vi köpte en liten Alpro High Protein. Den här är så jävla god. Den är vegansk, hör för mig. Soja, plant-based. Så det måste väl vara vegansk. Passionsfrukt. Och innan ni säger någonting om att det är trångt eller mycket folk. Jag kan säga så här. Hej! Nej, jag glömde vattnet. Men hörni, fan! Jag fick en sked i alla fall. Jag gör ju allt för att hålla mig hemma och håller det så säkert som möjligt. Jennifer är frisk, jag är frisk. Och har ingen här. Så att det är lugnt. Vi måste ju fortsätta att försöka i alla fall hålla igång verksamheterna så säkert som det går. Så ni vet det. Planen idag är då att the old Felicia ska komma tillbaka. Jag och Jennifer saknar mitt blonda hår. Åh, tack så mycket. Och ett sugrör. Ja, jag sa att vi båda saknar mitt blonda hår. Ja, vi gör ju det. Jag har ju gjort det från start. Ja. Jag ville ju inte att vi skulle göra det här. Nej, det här var ju det här mötet och säkert. Nej, men jag, det har varit trevligt att testa på detta. Men nu känner vi att back to basic. Mm. Så det är vad som händer idag. Mm. Old Felicia is coming back. Mm. We've missed her. Det är inte bara frisör på det här stället, det är även produktionsbolag. Hallihallå! Det ska vara alla vinklar, det ska vara bra ljus, det ska vara liksom välproducerat. Och nu sätter vi igång. Är du redo? Vi är redo. Jag är också redo. Nu kör vi! All blekning i och vi har även fått lunch. Vi började beställa en asiatisk grönska från Whole Grains. Den bästa salladen, om jag får säga det själv. Alltså det är ju inte en jävel här. Vi kan göra vad vi vill. Ska vi rave? Du och jag. Till festa. Ja, hoppa i soffan. Har ni inte smakat denna? Gör det. Här var din. Du hade med avokado. Mm. Det är så gott. Det är mycket mat, men det är jävligt gott. Lunchen är uppäten. Och det är dags att skölja ur. Oh, jävlar vad mycket folie. Kom då. Alltså, mitt huvud är så tjockt just nu.
är Klara. Hon är blondare. Hon känner sig lite mer som gamla Felicia. Alltså jag älskar den här färgen. Kall, fräsch. Men bara, det känns jävligt vårfräsch. Nu är det ju fortfarande vinter ute, tyvärr. Men alltså, Jennifer. You did good. Thank you very much. You did very good. Nu är det dags att bjuda sig hemåt. Jag ska möta upp Emil. Och sen när vi kommer hem ska vi laga tacos. Alltså allt det jag fick av corn. Alltså så mycket fram emot det. Så vi ses hemma. Vi är hemma och klockan är så mycket som 5:05. Jag var ju senare för klockan 1. Och vi var klara 4:55 i princip. Så det tar ju ett jävla tag att fixa hår. 4 timmar senare, men jag är så nöjd. Det är lite kallare än planerat. Men det kommer också att försvinna gradvis när jag duschar. Men jag är sjukt nöjd. Vad tycker du, älskling? Jättefint. Jättefint. Står du där och spänner dig för mig? Det här får inte ni se. Vi ska då tillaga tacos. Vi har ju paprikor och vi har såna här peppar. Det vet jag inte vad de heter egentligen. Vad heter de här? Jalapeno. Nej, det är inte jalapeno. Det här är ju såna peppar. Någon slag. Och sen har vi krydda och vi har sallad och vi har... Alltså, kan ni kommentera vad ni är? Är ni team koriander eller inte team koriander? Varken jag och Emil tycker om koriander. Så tyvärr så kommer den här inte användas. Om man alltså bara lukten. Nej, nej, alltså nej. Nej, nej, nej. Men det sägs ju att det är genetiskt. Det sägs ju det. Hej förresten, välkommen till min blogg. Tack. Harry Potter. Men helt ärligt, det sägs ju att det är genetiskt. Jag vet. Att för vissa smaker... Va? Du kan inte påbörja det så att det låter mig avsluta. För att för vissa smaker är det diskmedel, typ. Ja, för oss. Mm. Ja. Exakt. Så nu tänkte jag steka upp lite cornfärs, hacka lite paprika och gurka. Och sen var vi faktiskt inom Coop lite snabbt och köpte även så vi kan göra guacamole. Nu är allting klart och jag och Emmy tänkte testa den metoden där man snittar sitt tortillabröd och lägger liksom 4 typer av pålägg, viker den och sen ska det vara tydligen mycket enklare att äta. Man ska också kunna göra det typ så paninigrillar, antingen mackor, bojare så här. Du gör det med banan och choklad, jag har sett lite olika. Så jag ska testa den här metoden med tacos. Har ni inte testat jordnötter i tacos? Jag åt det för första gången efter Emma har introducerat mig till det. Otroligt. Och det här har jag sett fram emot hela dagen. Jag tänker att jag börjar med guacamole på första. Vi kör guac. Nu har inte jag testsmakat den här, men jag hoppas att det är gott. Och sen kör vi färs. Och jag tänker att vi även kör jordnötter på här. Så. Sen kör vi lite cream fraiche. Ska man ha chipotle mayo också? Ja. Okej. Den är jävligt god. Chipotle mayo. Ska mycket? Det är lite trysch. Oj jävlar, okej. Okay. Och sen sista kör... jag ska ha cheddar också. Ost. Och sen kör vi grönsaker på sista. Så. Och lite inlagd lök. Så. Nu är då tanken att man ska göra så. Sen ta den och... Ska jag hjälpa dig? Så. Oh no. Och sen... Älskling, det här gick inte så bra. Nej, nej! Okej, jag hade alldeles för mycket i. Den här blev jätte misslyckad. Men jag äter bra. Det här funkar sådär faktiskt. I alla fall för mig. Hur gjorde man då? Med mikor. Så? Mm. Du får ju inget i den. Tänk alla som har gjort det här. De får ju inte lika mycket fyllning som att göra på det vanliga sättet. Nej. Det här blir krångligare också. Jag blir jävligt kladdig. Ja, ni är mina älskliga. Klockan är 20:52 och jag hade tänkt avsluta den här bloggen. Emma ska sätta och kolla på lite Manchester United. Jag ska lägga mig i sängen och kolla på familjen Bridgerton. Och därav säger jag tack för idag. Oj, just det. Den här jävla lampan. Alltså just, jag fattar inte varför
det flimrar, vad det är för brist eller liksom vad som sker med ljuset. Men det är så jävla störigt för att jag vill kunna ha jättebra belysningar inne, men det går inte eftersom lampan inte vill jobba med min kamera. Men i alla fall, tack så jättemycket för att du har kollat på videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte gör det redan. Jag vill försöka nå 200 000 2021, så please come to the family. Ha en fortsatt fantastisk dag och så ses vi snart igen, hoppas jag. Hejdå!